Ibrahimovic förbereder som bäst flytt. Eliasson är van att sitta på bänken, något han fick göra mycket under sin tid i AIK. Och det var något han helst ville slippa göra ikväll. Jag hoppas, men efter bara varit en vecka så kan jag bara hoppas som sagt var. Mattiasson fick trots allt ändå börja på bänken och han fick se sina lagkamraten Djurgården i blått inleda mycket pikt och offensivt. Den första halvleken innehöll nästan allt. Heta Djurgårdschanser, stolpträffar. Det enda som saknades var ett mål. 0-0 i paus och det ska Hammarby vara glada för. I den 57:e matchminuten kom så Mattiasson in och det var kanske det som fick spelet att lossna. I efterdyningarna av en hörna smäller mittbacken Magnus Samuelsson på volley in sitt första allsvenska mål 1-0. Och Djurgårdens måltorka verkade vara över och med en spelare mer på plan lyckades Stefan Berlin hålla gässan framme på rätt ställe 2-0. Mattiasson fick sen också en möjlighet att öka på till 3-0, men matchen den slutade med Djurgårdsseger 2-0. Enligt polisen har det varit ganska lugnt bland supportrarna. Stockholm...